Det här är en 3G-repeater som heter Z-Boost YX400U. En 3G-repeater för mindre installationer i hem och kontor. Häng med så ska jag berätta mer. Z-Boost YX400U är en mindre repeater för upp till 4 samtidiga användare. Du kan använda den tillsammans med en operatör och du kan använda den för mobilt bredband och för telefoni. Den här boosten placeras i fönstret där du har bäst täckning och den förstärker signalen upp till 12 meter bort och totalt så kan den täcka en yta utav 130 kvadratmeter. Förutsättningarna för att du ska få en bra inomhussignal ifrån den här repeatern, det är att du har en bra signal ifrån basstationen. Och många har den situationen hemma att de har en bra täckning vid ett fönster men inte inne i rummet. Och det är precis de situationerna som den här boosten är avsedd för. Den här boosten kommer att fungera bättre om du har en stark signal. Men jag brukar säga att har du ungefär 2 staplar på din mobiltelefon i det fönster där du kan placera boosten så kommer den att hjälpa till. Har du fler staplar kommer den att hjälpa till bättre. Z-boosten kräver tillstånd och tillstånd söker du från PTS. Men du måste också ha ett medgivande från din operatör. Blanketter för det här finns att ladda hem från vår hemsida. Z-Boost fungerar med en operatör och det är ofta den typen av repeaterlösningar som godkänns av operatörerna. Multibandsrepeater som förstärker signalen från alla operatörer, de godkänns normalt inte längre. I paketet med din booster så medföljer ett nätaggregat och det medföljer en repeater. Repeater ska placeras i ett fönster och den sida där det står Z-Boost, den ska placeras inåt i rummet och den andra sidan ska placeras mot fönstret. När du placerar boosten i ditt fönster så tänk på att närmaste avstånd till ett metallföremål måste vara 60 cm. Då kan du koppla in nätaggregatet i enheten. I botten så finns en anslutning för nätaggregatet. Du hör ett litet knäpp. Och sen kan du koppla in enheten i vägguttaget. Den här boosten den blinkar rött vid uppstart. Men det kan även vara så att du får en booster som lyser grönt. Vilket den här boosten gör. Den här boosten den är redan synkad mot en operatör. Och den här boosten du har bredvid den är inte synkad mot en operatör. Därför blinkar den rött. Oavsett hur det ser ut när du packar upp repeatern ur paketet. Så går det till på samma sätt för att synka upp den mot din operatör. För att synka de här repeaterna så måste du koppla upp det via 3G. Och om du inte har 3G-täckning inne i rummet så får du gå ut utanför huset och se till att du får ett samtal eller en uppkoppling via mobilt bredband som är via 3G. Och i så fall kanske du kan be någon att stå inomhus och trycka på synkknappen. När du väl har kopplat upp ett samtal eller kopplat upp mobilt bredband så tryck på synkknappen och efter ett par sekunder så kommer luren att börja lysa grönt och du kommer sen se att även den här stapeln med täckningen börjar lysa grönt. Därefter så är enheten synkad. Som nästa steg kan du se om du kan förbättra signalen genom att vrida enheten lite framåt och tillbaka. Och du kommer att se på staplarna här om du har en bra eller om du har en sämre signal. Den här enheten har en viss riktverkan och den antennen som vetter utåt den kan behöva finjusteras lite för att få en optimal signal. Den här repeatern fungerar bäst för den typen av installationer där man har en 3G-täckning vid ett fönster men behöver flytta signalen inåt i rummet. Det kanske inte är så kul att stå ute i regnet till exempel och ringa till vänner och bekanta eller koppla upp sig på nätet. Utan det är smidigare att göra det inomhus. I just den typen av situationer då passar den här repeatern mycket mycket bra. Du kan beställa den här repeatern på nätet. Och om det är så att repeatern inte fungerar för just din installation, då har du möjlighet att returnera den inom 30 dagar, förutsatt att den är i oskadat skick. Jag pratade tidigare också om att det är viktigt att söka tillstånd, och det är viktigt att söka tillstånd. Till din operatör skickar du in en ansökan om att få använda repeatern i deras nät. De ger dig ett medgivande, och det medgivandet skickar du in tillsammans med en ansökan till PTS, Post- och telestyrelsen. Post- och telestyrelsen ger dig sedan ett tillstånd att använda den här repeatern, och du betalar en årsavgift som för närvarande ligger på 150 kronor. Om du har mer frågor om Z-Boost så finns det mer information på vår hemsida och det finns en svensk steg-för-steg-instruktion som levereras med varje repeater. Tack för att du lyssnade!